Nej. Här ska jag ha armbågarna. Ni har ett helt armstöd på er sida och ni har ett helt armstöd på er sida. Då är det inte mer än rätt att jag ska ha minst halva av de här i mitten. Jag säger minst halva för ni har ett och ett halvt. Jag har ett halvt plus ett halvt är lika med ett. Men jag ska låta udda vara jämnt. Nej, min bästa herre. Nu ska vi ha ordning här. Det här är er plats och det där är er plats. Och det här är min plats. Det här är mitt revir. Här ska ni inte komma med era stora fötter. Jag vet det, för jag har varit ute och flugit förr.